Systembolagets huvudkontor här vid Kungsträdgården i Stockholm. Och berätta lite om dig, vad heter du och vad gör du på Systembolaget? Ja men hej, jag är välkommen till Systembolaget. Tack snälla. Jag heter Chatarina Eriksson och jobbar som HR-direktör här. Jag tror inte jag har gått in i en enda butik utan att liksom bli hejad på, frågat om jag behöver hjälp och super mycket smiles på allas leenden. Så frågan är alltså, hur gör ni? För att jag vill veta hur ni gör. Det känns som att alla älskar jobb på Systembolaget i butikerna. Vad är nyckeln? Ja. Men gud vad roligt. Först är jag så här superglad att höra att du verkligen får det bemötandet så som vi vill att det ska vara. För vi vill att du ska mötas av glädje och att du framförallt ska känna dig oerhört välkommen in till oss. En del som jag tror är en nyckel, det var att vi tidigt i det här arbetet så tog vi fram ett kundlöfte. Det är en stor skillnad mot att ha en regelbok eller ha checklistor vad man ska göra. Så inom det här kundlöftet så kan jag som individ och medarbetare helt fritt agera. Bara jag lyckas möta dina behov och vi kan göra det på ett individuellt och personligt sätt. Och vårt kundlöfte består av tre delar. Det är att du ska alltid känna dig välkommen. Vi ska alltid mötas med glädje. Du ska alltid kunna ta del av vår kunskap och du ska alltid kunna lita på att vi säljer med ansvar. Och det är ju inte minst viktigt för oss. Vi har jobbat väldigt mycket med ledarskapet för alla chefer och utvecklat det för hur jag som chef ska kunna bidra ännu mer till imponerande kundmöten. Och nu här de sista åren så har vi jobbat jättemycket med alla medarbetares personliga ledarskap. Det är ju inte minst viktigt i den tiden vi är nu när allt behöver gå lite snabbare och det händer ganska mycket runt omkring oss. Då är det viktigt att alla känner en trygghet i sitt personliga ledarskap. Vad har ni för värderingar här och hur ser ni till att de når ut hela vägen ut i butiken? Ja, nej men värderingarna, de är ju otroligt viktiga som en grund i hela företaget. Och för oss så ska de beskriva både hur vi ska vara mot varandra, men även mot andra. Alltså när du kommer in i butiken och är kund, då ska du också kunna känna och ta del av våra värderingar. Det är jätteviktigt. Och de är också så här att vi jobbar med dem på väldigt lång sikt. Så att det är ingenting vi ändrar och justerar och byter ut i en strategiperiod. Utan de får ligga som en bas över lång tid. Jag tror det är viktigt om man vill gå till en värderingsbaserad kultur. Att de får finnas över god tid. Sen kan man fylla dem med lite, alltså fylla på innehåll som speglar den omvärld man lever i. För det är ju också oerhört viktigt att de inte känns att de hänger med i den tid man är. Våra värderingar, det är omtänksamt, det är kunnigt och det är inspirerande. Och som du vet, vi har ju försäljningsregler. Så att ibland nekar vi till köp om man till exempel inte har rätt ålder inne. Och då gör vi det av omtänksamhet. Så att våra värderingar är en viktig del i vår vardag. Och det är inga floskler som sitter på väggen i rummet. Och det är oerhört viktigt. Två gånger per år så har vi ett gemensamt möte som alla medarbetare deltar i. Så vi kallar temamöte. Och på de sista har vi faktiskt arbetat igenom våra värderingar igen. För att få nya perspektiv men att hela tiden ha kunden i centrum. Så det har varit jättenyttigt för oss att återigen liksom backa tillbaka till dem och fundera vad de betyder för oss. Jag kom hit och det var en färdigskriven bricka till mig. Jag behövde inte skriva in den själv så jag var liksom väl förberett, tack. Jag är superglad. Kommer in här och har liksom lunch serverat framför mig. Alltså så här, och hur du möter mig, hur receptionen möter mig. Det är all eloge. Alltså jag tycker det är super, man känner sig så välkommen. Det är ju väldigt, väldigt roligt att jobba med att imponera på kunderna, för man får också väldigt mycket feedback, som till exempel som man får av dig. Det skapar också ny energi att vilja jobba vidare. Jag tror en viktig del är när man ska jobba med att utveckla en ny kultur, det är att man också har ett jättetydligt startskott som är oerhört tydligt. Och när vi påbörjade arbetet med att imponera på våra kunder så sa företagsledningen till alla medarbetare prio 1, 2, 3 på allas agenda. Det är imponerande kundmöten. Och det gjorde att vi nog alla fick tänka om lite grann och både ta bort en del saker vi gjorde och faktiskt påbörja med en del nya saker. Men parallellt också bara ha ett ärligt och gemensamt nuläge. Det är också väldigt viktigt att man pratar om det. För då blir det inte så konstigt. Då blir det ganska naturligt vilka aktiviteter man behöver göra för att komma till den gemensamma målbilden. Och sen tror jag man behöver en stor portion uthållighet om man verkligen vill bygga en ny kultur. Då måste man jobba med det på lång sikt och ha en plan som man hela tiden återkommer till och kanske justerar för att fortsätta utveckla. Och tålamodet, ja. Tålamodet är jätteviktigt. Det var faktiskt allt för oss den här gången. Eller för Oris den här gången. Och vi bara
tacka dig så mycket för att du ville vara med och för det varma bemötandet och för att jag och alla andra får ta del av hur ni har byggt den här fantastiska kulturen som liksom når ända ut till kundmötet och hur ni har nått dit. Jätteroligt att du kunde komma och det var också roligt att få berätta, för det är ju också kul att kunna dela med sig. Har ni några frågor som vanligt till mig eller till Katarina, så kommentera nedan och tagga om ni vill vilka ni tycker borde se på den här videon för att få lite inspiration. Men det var allt för oss. Tack snälla. Hej då.